tävlingsdeltagare, höviska riddare, prinsessor, väpnare och vapensmeder. Konungen av den fruktade morgonmaken har härmed utlyst ett turnerspel. Baner mot baner, standard mot standard. Vi pratar om reklamkuppen Bell. Där sköld möter sköld, klick möter klick. Riddaren det flammande svärdet möter riddaren av enhörningen. Riddaren av avenyn möter riddaren av svärdet. I den ålder av järn och guld är det dags att utveckla storverk. Man kan göra det i form av en digital värld. Jag kommer strax att lämna er med vetskapen om att ni kommer att skapa märkliga ting som ni kommer att fördunkla det mest lysande guldägg och guldlejon som andra riddare i forna tider har åstadkommit. Nu vet jag att era hjärtan spränger i era bröst i en längtan att kasta er in i äventyret och ingjuta fruktan i motståndares ögon. Lycka till!